Här kan man både måla och göra skulpturer och reliefer och collage och keramik och prova saker som man kanske inte håller på med annars. Man kan skapa med saker som man kanske inte riktigt har hemma och inte vet var de finns. För mig är ju konsten ett jättebra språk som alla människor förstår. Om man går omkring med tankar eller känslor och sådär, så kan man plötsligt skapa någonting och så kommer det ut mycket, mycket mer än vad man trodde att man hade. Jag använder min fantasi och skapar saker av gips och av keramik och sånt. Man vänder upp och ner på saker och ser allting på ett nytt sätt. Och det brukar göra att man får lättare faktiskt i plugget, har jag märkt. Självkänslan stärks. Kom hit och träffa andra personer och gör saker från din fantasi. Om man känner att jag vill måla, så tycker jag att man ska göra det. Och så tycker jag att man ska komma hit.